alla snillena spekulerar med Victron-appar och kopplar in grejer. För nu kommer det ytterligare en MPPT-regulator till den externa panelen. Ja, det var det tisdag morgon, tidigt som tusan. Har inte pratat till mig nu idag. Jag och Berta, vi är inne i Malmö och vi ska felsöka lite. Här är vi på Volkswagen. Och vi har ju haft lite felkoder som ska undersökas, se vad det kan vara för galet. Ja, nu har de haft den på felsökning i ett par timmar. Det var ju den här SOS-indikationen, döda vinkelvarnaren och en indikation till som har hållit på och plingat och kommer upp egentligen varje dag under de här 3 veckorna eller 3,5 veckorna vi har varit ute. Alla dagar förutom en kom den upp. Och det kan komma upp flera gånger under resans gång att de kommer och går. Men tyvärr så hittade de ingenting i händelseminnet då på bilen. Så det är inga koder som den har registrerat. Och det är lite frustrerande. Men vi får helt enkelt fortsätta att köra och vi håller er uppdaterade med hur saker och ting går. Jag ska snart visa er en liten uppgradering som vi gjorde i fronten igår. Gamla emblemet. Jag tycker denna modellen är rätt snygg faktiskt istället för de här tredimensionella emblemen. Eller vad man ska kalla dem. Men min kompis har gillat mig att jaga tag i ett svart emblem och jag tycker det blir så mycket snyggare. Ja, ni ser ju, det är en jäkla skillnad. Men bara för att ha alla alternativ så ska jag lämna in denna till en lackerare. Kromet ska bli blanksvart och det blanksvarta ska bli mattsvart tänkte jag. Så att det är ett litet projekt som jag har nu, men ingen panik för nu har vi ett snyggt emblem på. Men till framtiden. Ja älskling, men ha det så kul på jobbet så drar jag till Tenhult och fixar lite med bilen. Så nästa gång du ser den så kommer den vara ännu fetare. Jag ser fram emot att få se skärmbreddarna och belysningen. Och... Ja, hon kommer bli ännu tuffare. God morgon. Då är vi uppe på Hobby i Tenhult. Nu ska vi in och se hur vi ska lägga upp dagarna framöver. Ja, här inne i porten står och får sina skärmbreddare monterade. Vi har ju varit ett jäkla tjat om skärmbreddarna, men vi blev ju jäkligt frälsta i prototypen och den hade ju den här modellen. Och det var snyggt. Ja, det är snyggt. Så att vi har ju beställt samma till vår och fått dem lackade i en matt svart med en struktur. Och det kommer bli så snyggt. Jag är lite som ett barn på julafton och längtar tills i eftermiddag. För jag får inte komma ut i verkstaden nu av försäkringsskäl. Så att jag har en dag att slå ihjäl här uppe nu innan jag kan få se det färdiga resultatet. Och jag är så nervös. Det ska bli skithäftigt. Men det pirrar lite i magen. Bertil blev inte riktigt färdig idag som ni såg. Limmet måste härda på skärmbreddarna och imorgon så är det dags att börja montera all extra belysning. Nu har vi en plan och jag hoppas det kommer bli riktigt, riktigt bra. Men tanken var ju att sova i Berta i natt. Jag fick låna deras servicebil istället så jag får nanna i den. Eller så får jag nanna in hos Jocke och Anna. Anneli kommer ju sen också, det ska bli jättekul. Så får hon också följa med och se det här fantastiska. För hon har inte sett skärmbreddarna än. Och det kommer bli så jäkla bra. Ja, ny dag. God nattsömn. Inte i den, jag lovar. Fick sova in hos Anna och Jocke. Uppleva äventyr. Så vilket väder vi har här i Sverige nu. Helt fantastiskt. Nu är jag sjukt nervös på att se hur skärmbreddarna har tagit form. Det var lite svårt att se igår med all maskeringstejp och clips och hållare och grejer. Men nu har det fått torka under natten så nu ska vi gå in och kika. Idag blir det även belysning. Det är så kul! Vad tyckte ni? Visst blev hon tuff? Nej, jag tyckte det var så jäkla snyggt.
Det här handlar ju inte om några egentligen praktiska aspekter. Det handlar bara om att vi vill få henne att se ut som den bilen vi vill ha. Och lite att det ska efterlikna det vi såg från allra första början på prototypen. För de här skärmbreddarna är ju av märket Delta. Precis som höjningssatsen och fälgarna på bilen är också från Delta. Och det hade ju prototypen med. Jag tyckte det var så snyggt. Och Anneli likadan. Vi är båda suckers för skärmbreddare och fälgar och lite tufft utseende. Jag tyckte det var så jäkla läckert. Jag är jättenöjd. Välkommen in. Ja, men tack. Får lösa efter dig. Det är frukost. Okej. Ja, nu är Anneli här. Ja. Är du spänd? Du har inte sett hur hon ser ut? Nej. Jag har inte skickat någon bilder till henne så det är... Kolla det på Halster. Ja, det gör det. Men ja, snart så. Snart. Nu kom Scambat-snubbarna här med en massa leksaker. Vi ska ju även sätta in en sån här vikbar panel och det kan vara bra, tänker vi. Alltså, varför inte? Alltså, när vi ändå är igång. Ja, det är sjukt. Men det kan vara schysst till lite höst och vinter. När solen står lite sådär så kan man kasta ut en panel bredvid bilen och ha den vinklad och flytta omkring. Ja, för vi tänkte inte alls använda våran strömsladd faktiskt. Nej, vi skiter. Vi använder det som tvättlina. Har vi dem. Redarna i nöden. Nu har vi dagens leksakshög. Men detta är då alltså förutom belysning. Belysningen monteras av antingen Hobbys killar eller Work System som är här i Tenhult också. Så att det är full rulle. Ja, det är minst sagt high life. Alla snillena spekulerar med Victron-appar och kopplar in grejer. För nu kommer det ytterligare en MPPT-regulator till den externa panelen. Massa grejer. Och vi har hittat ett smart ställe där man kan koppla in det. För det är ju så att vi vill inte ha uttaget till den externa panelen på insidan av bilen där man behöver öppna en lucka. Ska man då använda den när det är till exempel minusgrader ute så vill du ha möjligheten att koppla den på utsidan av bilen. Så där har vi precis hittat ett jättebra ställe. Tada! Du är inte helt plan. Han gjorde precis hålet och tryckte in kabeln så det såg lite messy ut där. Men det kommer att bli super när det är färdigt. Snyggt, smidigt, utanförliggande uttag. Vi behöver inte skapa ett nytt hål i bilen för att ha ett uttag. Happy days! Ska se vad Anneli tyckte om de nya skärmbreddarna. Jättebra. Ja, de var jättesnygga. Du blir nöjd? Det blir jättebra. Badass Bertha. Ja. Ja, nu har Anneli skärmat gubbarna här. Nu är det fotosession. Galning. Då står vi med en liten panel nu. Vi kommer inte kunna testa den för bilen står i verkstaden. Så att, men 220 watt är den här rackaren på. Den väger cirka 5-6 kilo. Och då är det som jag har förstått 4 stycken sådana här rackare. Och då ska man kunna vinkla upp den. Vi har aldrig haft sådana här tidigare. Nej. Nej? Det är ju sådana små stöd där bak. Det var ju lite fiffigt. Det är ju jäkligt smart så man kan tilta den. Känns som ett tvåmannajobb men nej, men nu... Tada! Ja, men det ska bli kul att testa det här i höst. Nice med lite nya leksaker. Och det tar ju ingen plats. Ja, vi har tagit beslutet. Vi kommer att lämna Bertha här några dagar. För det säger jag ska hem och knäga lite. Och vi har massor med filter som ska skickas iväg.
Så vi kommer att lämna Berta här. Hon är i trygga händer och de kommer ha god tid på sig att fixa garantirgrejerna och även få på belysningen. De har faktiskt börjat nu och även sätta in dimmerfunktion till markisbelysningen. Men det ska bli jäkla fräckt att se henne färdig. Hon kommer hemlevererad så att nästan ni ser nu, det är när hon rullar in på uppfarten. Det ska bli så jäkla läckert. Alltså massa kul saker har hänt med Berta nu under den tiden vi har varit nere i Skåne och hon har varit uppe i Jönköping i Tenhult närmare bestämt. Lite garantigrejer har de ju fixat, kopplat in tvn där bak som glömdes bort vid installation. Det var ju så mycket hets och så mycket saker som skulle bli färdiga för att vi skulle kunna dra iväg på semester. Så det är fullt förståeligt att sånt missas, glöms. Men vi har ju haft lite garantigrejer också. En sak som jag såg direkt när vi kom hem egentligen, innan vi åkte iväg på Europaresan, det var ju att vi hade ett litet läckage från tömningsvredet på färskvattensystemet. Det är nu åtgärdat. Tyvärr så såg jag att det var ett litet läckage från påfyllningslocket så vi kunde spänna till det rejält. Så det får vi ha uppsikt på. Så gardinen är fixad. De har gjort hjulinställning på bilen. För ratten stod lite snett. Det var inte så att bilen drog eller någonting, att den drog till något håll. Men att ratten stod lite snett när vi körde på en rak väg. Så det är också fixat. Skärmbreddarna är ju på. Tada! Ja, de blir jättebra. Jäkla fina blev de. Det blev riktigt bra. De kommer ju olackerade så att de har lackat dem mattsvart med lite struktur i för att det ska matcha den övriga plasten. Ja, man ser ju liksom ingen skillnad. Den är riktigt, riktigt bra. Så det här är vi supernöjda med. Ja, verkligen. Det blev riktigt, riktigt bra. Och sen då, belysningen. Vi har ju fått på, vad blir det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja. Varför inte? Från små till stora. Ja. Tada! Här har vi då den som också blivit monterat nu när den var uppe. All belysning är från Strands och det är schyssta grejer tycker jag. Jag har inte någon jätteerfarenhet av dem tidigare, men vad jag har sett så är det bra kvalitet, bra schyssta grejer. Så att all belysning är Strand. Den där uppe kommer ju monterad från fabrik och det är en Osram-ramp. Ja, och här i fronten, inte nog med att vi har fått den här snygga rampen. Vi har även skruvat dit sådana här honeycomb inserts. Jag vet inte vad det heter på svenska. Men i alla fall, det är ju insatser. Där är ju 1, 2, 3, 4 stycken delar som är skruvat i grillen, i den befintliga Volkswagen-grillen. Så de där beställer jag från något företag i England. Jag tyckte det blev jäkligt snyggt. Och här är då alla reglagen som de har satt in. Den översta är till helljuset, alltså till rampen då som sitter i bullbaren. Sen har vi då denna knappen tänder en liten ljusstrimma. Tada! Och nästa knapp. Och sen har vi då den sista som är backljuset. Så här har vi då sidobelysningen. Det var inte riktigt den monteringen eller den positionen som vi hade diskuterat. Vi hade ju pratat om att de skulle sitta utanpå railsen, inte ovanför. Och definitivt inte på ett stag som gör att de bygger upp. Jag tycker hon ser ut som en liten Teletubby. Den här mannen har lite bestämda åsikter om saker och ting ibland, på gott och ont. Så det första jag gjorde igår när bilen kom, det var att göra detta ingreppet. Tycker ni Teletubby-modellen eller de som ligger precis ovanpå? Jag har faktiskt gått och köpt, under tiden Bert har varit borta, så har jag köpt listor som jag ska ta och lägga här i spåren för att ta upp det här spelet. Jag ska visa sen. Men dubbelhäftande grund, så att jag har en vision om att lägga de här in i de här spåren för att ta upp utrymmet. Vi har ju försökt laborera fram och tillbaka med tandpetare och skedar och fan hans muster för att liksom försöka bli av med det här ljudet under färd. För att det är i stort sett det enda som låter i denna bilen, så är det de här solluckorna. Jag är nästan beredd bara att plocka ner dem för att bli av med det ljudet.